Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomain och välkomna tillbaka till Ponybridge. Och jag funderar på en sak. Varför vi inte gått göra en sån här konstruktion för? Vi kan lyfta den brobiten. Kanske det man får börja med nu. Ingen aning. Vi hoppar in i Champion i alla fall. Och vi hoppar tillbaka till Desert Wind. Vi har klarat nästan alla banor här. Vi klarade de här fyra i det senaste avsnittet. Hade lite småproblem i alla fall om jag minns rätt. Med någon utav banorna. Men vi har en bana kvar här i Desert Wind innan vi hoppar fram i ruinerna. Och vi har 30 meter dubbel overpass drawbridge. Och vi har en budget på 68 000. Så den är ju väldigt bra, men en väldigt lång bro också, 30 meter. Och vi har en liten bil, en sitcar, och vi har en kombibil, den röda. Och sen har vi tre boxerbåtar som ska ta sig förbi. Sen har vi alla material vi kan använda, tror jag. Vi har trä, stål, hydraulkolvar, suspension, fjädring. Aldrig använt, tror jag. Och kabel. Vi börjar med att zooma ut här. Och jag ser genast en fördel, och det är att vi har fästpunkter här mitt på faktiskt. Men hur mycket material har vi ute och allting? Vi har nästan fullt ut allt. Oh, har jag någon plan för det här? Det borde jag egentligen ha, i och med att jag har haft tid på mig att sitta och tänka, har jag. Innan avsnittet. Så jag skulle egentligen kunna haft en plan. Men jag har gjort innan så när jag har kört de här banorna. Jag har kört lite eftersom, liksom. Jag behöver inte sitta och fundera. Men vi har fästpunkter här, så jag tror vi ska prova en sak. Vi har ju två små boxerbåtar här, de tror jag vi ska strunta i. Kan vi inte bara bygga över dem? Det där blir ju lite dumt, för vi vill ju helst ha... Ja, vi börjar få... Oh, wow! Vi tar bort den. Vi börjar från det här... Nej, inte så! Så. Kommer aldrig lära mig det där. Jag har bytt kommandon. Tog jag likadant för det här hållet. Sen avslutar vi den. Där tror jag. Och sen drar vi sådär. Kan vi få... Den går nog i bron där, ja. Vi tar bort den. Nu blir det inte lika långt. Det där blev lite dumt. Kan vi justera här lite? Det kan vi, ja. Sådär någonting. Jag tror faktiskt jag har en liten plan nu. Vi får bara se om pengarna räcker till det. Vi bygger två torn här. Oh, det var inte rakt upp. Det vill jag ju att det ska vara. Kan vi justera på det också, tror ni? Jag kommer göra om det här, så jag kommer ha de här fästpunkterna här rätt över här kommer jag ha. Nu ska vi se om vi inte kan bygga två torn. Och sen kablar ner som håller den här vägutan och den. Och sen kablar ner som håller den här vägutan. Sen hoppas jag att vi kan bygga hydrauliskt härifrån i mitten. Och upp till tornen. Vi får se. Och ska vi se här, då har jag ändrat rätt mycket igen faktiskt, har jag gjort. Och jag har haft lite problem med den här splitjointen här, eller broarna som fälls upp så att säga. Men jag har gjort lite extra ändringar nu sen provade sist, så jag tänkte det att jag ska prova en gång här nu och se ifall båten tar i här eller inte. För att bygga upp bron har fått göra bara för att han ska öppna lite mer, så att få lite mer utrymme på de här hydraul... Oh, gick det igenom där? Det var lite intressant faktiskt här. Wow, gungebro.
Ja! Yes! Vad skönt! Nu ska vi se. Vi var färdiga med de här Desert Wind då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nya banor har vi. 12 meter double overpass har vi till början med, och vi har 16 000 i, vad är det här för någonting? Hint, use, walk to use. Kan bygga runt? Vad kan bygga ner vägen på stenen som support? Ja. Vi har i alla fall 16 000 i budget och vi har en surfarbil och vi har två små boxerbåtar här har vi. Jag antar att jag ska försöka dra nytta av det han sa. Och vi har bara trä och vägytor. Fattar inte, ska man bygga någonting? Sånt här då, eller? Ja, som sagt, jag förstår inte riktigt vad den där mustaschmannen sa där, men... Är det här support nu då? För vi kan ju inte bara bygga... en bro med sånt här stöd rätt över här. Vi har inte sådär jättemycket budget heller, som sagt. Så vi får tänka en hel del på det. Det är för långt där. Men då måste jag göra så för att komma närmare. Det här kommer inte bli bra, ser jag nu. Kan ju vem som helst se med blott ögat. Kan det verkligen vara så här? Det här blir ju inte riktigt bra. Oh, den ligger kvar! Kom igen, gasa! Gasa, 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 gasa! Vart sprack det? sprick är det där uppe? Ska se nu. Det där måste jag ändra, det, så där går det inte att ha. Jag tror det är faktiskt det som... spricker här också först, va? Det spricker det! Men det här måste vi i alla fall försöka ändra lite lutning på. Sådär. Prova en gång till. Ta upp farten lite. Nu sprack den på stenen där. Hjälpte det någonting? Nej, jag får hålla på och... gör lite småändringar här, känner jag. Men den här delen är ju bra, sen är det ju när han ska upp igen. Ska vi se, nu har jag varit lite småändringar här igen. Ska vi se hur det här verkligen fungerar. Vad rött det var där!
Ja, nej, man kunde använda stenar som supportar, det har faktiskt ingen aning om, det var helt nytt för mig. Men vi ska se här, nästa bana. 24 meter dubbel drawbridge och 38 000 i budget, och vi har två surfarvans och två boxerbåtar, och material har vi trä, stål, hydrauliska kolvar och kabel. Och det var långt däremellan. Vänta här nu, där har vi en fästpunkt. I någon pelare. Nej, den där fästpunkten är lite lurig faktiskt, i och med att den hänger fritt i luften. Jag tror inte den är fäst i någonting. Men en dubbel. Här kan jag inte bara bygga rätt över. Han är inte sådär jättemycket att välja på heller. Kablar och hydraulik har jag. Vi tar och bygger en väg först. Det är hur mycket väg som helst. Det hade jag inte. Utan det är meningen att det ska sättas ut så. Helt enkelt. Jag kan inte justera på någonting heller. För då räcker det inte. Fel knapp. Vad göra? Jag vet inte riktigt. Jag har inte sådär jättemycket pengar heller kvar. Nej, det här räcker ju pengarna absolut inte till sig ännu. Får skrota den idén också. Okej, det är så att jag skrotat ner lite konstruktioner nu efter konstruktion, men jag märkte en sak. Jag började tänka på vad den där gubben sa innan, man kunde ta stöd mot berg. Men det går även att göra så här faktiskt. Så har man ett stöd mot berget där. Kan vi dra ner den lite? Oj, inte ta bort! Sådär. Vi bara testa här nu och visa här nu att... Ja. Men i alla fall, jag har provat lite här och det går att ta stöd mot det här berget helt enkelt. Kan jag till och med få ta det ännu längre ner där. Och sen när det gäller det här så har jag inte löst det riktigt än, hur vi ska få ihop det här riktigt. Men jag undrar faktiskt, och undrar för det går att ta stöd mot det här berget också, det har inte jag provat faktiskt. Just det, vi har bara fyra stål. Jag vet inte om man gör någonting sånt. Ifall det hjälper också kanske att ta lite stöd. Tror att... Nej, jag tog inte träd. Kanske någonting i den stilen? Jag vet inte. Men som sagt, jag kommer greja väldigt mycket här. Så ska vi se om det går att få ihop någonting. Men det här är... jag skulle vilja påstå att det här är absolut den svåraste banan jag har spelat hittills faktiskt. Det har varit väldigt... jag tror det här... Att jag har skrotat ner... är det tre konstruktioner jag har skrotat ner, tror jag? Så det här är den fjärde konstruktionen. Men som sagt... tycker det är synd. Vi borde kunna klara det här, tycker jag.
får nästan själv gå tillbaka snart och gå tillbaka och titta på mina egna videos för att skaffa lite inspiration. Vad har jag byggt för broar? Vad har jag missat för sätt som jag kanske kan utnyttja till den här bron? Men innan vi gör någonting här nu ska vi bara ta och... Jag spänner en kabel här också. Kabel sa jag. Sådär. Så. Den är svag fortfarande på mitten. Ja, jag får jobba på det här helt enkelt. Plopp. Ja, nu har det hänt lite saker. Men jag har inte börjat på någon hydraulisk funktion här, men jag har faktiskt en liten idé på den också. Men titta här nu. Ja, ja, ja. Den håller för en bil! Men sen kommer båtarna. Så just nu så är det hydraulik jag jobbar lite på. Och... att... faktiskt vara tillbaka och tittat lite på en video som jag gjorde. Det jag hade... Det jag knäckte bron 2 gånger. Jag tror faktiskt inte vi... Jag tror vi ska försöka göra något liknande här faktiskt. Och nu är det att och få in på något sätt. Vi ska se. Undrar om det inte blir starkare om jag gör så också. Och hydraulik här. Den ska vi ha där i alla fall. Tänkte jag här. Jag är tvungen att ta bort lite stöd där, ser jag. Om vi tar bort den. Och den, kanske. Och om vi sätter hydraulik... Vi sätter hydraulik så. Då kommer man ju öppna de 2 delarna där. Den lilla delen där. Då måste den gå väldigt högt upp. Går det att dra den? Ja, vi låter den vara där förresten. Och den kommer du upp hela den biten. Den kommer bli tung. Får hoppas att det håller här nere. Den ska vi ha här också. Kan jag sätta en... Wow! Vi är långt över budget också. Det har inte jag sett. Och då har vi inte satt ut allt det. Ta bort den där i alla fall. Kanske. Eller måste jag ha den där? Vänta här nu. Om vi vänder på det här. Ta bort den. Och sen, som sagt. Jag har sagt det många gånger i denna video. Det är väldigt mycket pill. Och vi är väldigt mycket över budget. Kablar är dyra, va? Nu är vi väldigt nära budget. Vad kan vi ta bort mer? Kan vi ta bort den delen? Nej! Jag tänkte säga det. Man får hålla andan. Nu ska jag se här. Nu har vi, ligger vi lite över budget. Kan vi sätta en bit som försöker upp där. Då hamnade vi över budget igen. Vi ligger så nära budget alltså. Går det och sänka det här lite. Kom igen, kom igen. Nej, det måste förstärkas här. Helst skulle jag vilja ha en kabel till där. Men det tror jag inte jag kan göra faktiskt. Vi sätter en kabel där och... nu vet jag att jag är över budget, men jag ska testa och se om det verkligen håller för det här. Sen vill jag se ifall hydrauliken fungerar som jag har tänkt. Eller inte.
Oj. Finns lite att tänka på helt enkelt. Det var inte mycket kvar utan den bron där. Okej, den här banan. Jag ger upp på den helt enkelt. Jag klarar inte den banan tyvärr. Jag vet inte hur många timmar jag suttit med den här banan faktiskt. Det har till och med gått så att jag suttit i 2 dagar här nu och försökt. Så jag vet inte, antingen så får jag gå in på någon tutorial och försöka klara den, eller så gör vi så att vi hoppar över den här banan så länge. Och jag tror vi gör så att vi hoppar över banan så länge, tyvärr, helt enkelt. Jag klarar den inte. Så vi tar 18 meter skolbas jump istället. Och vi har en liten gul buss här. Och den ska väl över dit då, antar jag. Vi ska se om vi inte kan göra någon slags... Oj! Det är rätt många vägbanor faktiskt. Ah, den gick inte upp dit. Jaha, jag hade inte min stål heller. Men om vi gör en lite lägre då. Vi gör så här, vi tar och sätter ut en stålbit först så att vi vet hur högt de går. Så. Sen försöker vi träffa vägbanan där och sen upp. Och sen kan vi dra ner ett stöd till där. Oj! Ingen mer stål. Vi kör den här klassiska här också. Bara 8000 i budget också. Det är inte mycket alls faktiskt. Nu! Åh, det är så nära! Du är inte långt ifrån alls. Går det inte? De gick inte att höja med henne. Eller? Men jag vinklar lite på den då. Där! Oj! Han höll ju på att flyga ur banan. Så där ska banorna vara. Lätta och smidiga. Det är någonting som passar mig. Vi hoppar vidare till nästa 18 meter split. Vi har en budget på 26 000. Vi har en kombibil och en surfarbil som ska över, eller surfarvän. Och vi får använda oss av trä, stål, kolvar och kabel. Surfarvänen är... Vänta här nu. Surfarvänen åker... Först? Eller åker kombin först? Kombin åker nog först och den ska upp dit. Och surfarvänen ska dit. Tror vi tar och... Jag vill bara kolla först vilket som åker först. Ja, det gör kombin. Oh! Då tar vi och gör vägbana upp till B först. Det är sådana här banor jag gillar. Nu fick jag faktiskt upp i huvudet direkt hur jag ville göra det här. Så det borde bli bra. Så jag får det här att hålla också. Kör vi det här. Vanliga konstruktionen. Sen frågan är, jag hade väl stål också va? Om vi inte kan sätta det som stöd ner på stenen där. Nähä, för långt ifrån. Får justera lite. Egentligen skulle jag vilja ha de här lite högre. Går det att göra där? Ja, det gjorde det. Går du göra det hela vägen så är det superbra. Där. Känns som att de blir lite mer starkare om de blir högre. Kanske inte med så att vi får sätta dubbla faktiskt. Stål har vi mycket som helst. Har vi några mer fästpunkter förresten? Nej, 1, 2 och 3. Gör sådär också. Och sen vill jag göra en split där och så.
det håller jag inte. Och det här gick sönder tror jag. Om vi sätter dubbla här då. Jo, går det sönder här istället. Mycket, och vi har inte så här jättemycket kvar i budget faktiskt. Kom igen då! Sådär ja. Sätter den här också bara för att. Klarar vi oss att sätta hela vägen bort med den här budgeten vi har? Det gör vi inte riktigt. Det är nog knappt vi kan sätta den. Vi sänker det här lite, så. Är det knäcks där ändå? Om vi tar bort allting det här och sätter två järnstör till då. Vad får vi då för någonting? Mer än en överskriven budget. Ja, det räckte inte dit. Och den räcker inte dit heller. Ta och byta ut buggen här mot järn. De går ju sönder här naturligtvis. Tar vi, byter ut järn så långt som pengarna räcker. Jag tror faktiskt att ni har börjat förstå vad jag är ute efter, vad för konstruktion. Kommer rätt långt med järn faktiskt. Järnet gick det med sönder nu. Vet jag inte för att jag varit ute för någon gång innan. Det är ju mitt på det som det knäcks. Aha, titta nu. Titta nu. Ser ni hur bromsen ser ut? Det enda som är klart skillnad är att jag har ändrat vägbanan lite så att den blev lite brantare på slutet. Så jag tog bort all järn och satte trä igen. Sen satte jag ett stöd där också i järn så här. Stål menar jag. Så att det är en stålbit där tydligen. Och det var den som var hela knixen faktiskt. Titta här nu. Kommer kombi först där och trippa förbi. Och sen hade jag ju en kolv där i slutet. Egentligen var ju meningen att han skulle åka upp. Men det gör han inte, han åker ner. Det funkar lika bra för mig. För som sagt, jag ska bara använda bron en gång. Så jag har sagt innan. I vissa avsnitt. Och det är pang i mål. Sådär. Känns... Få tillbaka självförtroendet lite nu faktiskt. Efter att inte klarat den där banan. Det grämmer mig lite att jag inte klarar den. Men här har vi en bana 24 meter trippeldäcke, men jag tror vi sparar den till nästa avsnitt. Vänta här nu. Nej, det gör vi inte alls förresten, för det här ser väldigt lätt ut. Nu kanske jag får svälja det jag sagt, men de här bilarna ska bara rätt över va? A ska dit, B ska dit och C ska dit. Jag tror faktiskt det är bara att bygga vägbanan rätt över och binda ihop allting. Men som sagt, det är mycket som ser lätt ut i det här spelet, men det är inte så lätt. Ja, kommer fram till. Nej! Whoops! $84,000 har det, så då kan vi ta stål. Då vill vi gå och ta stål. Springer iväg fort pengamässigt. Det är lika mycket kvar så vi kan göra likadant här uppe också. Jag tror inte ens jag hade behövt ta stål faktiskt. Jag tror jag hade kunnat ta trä ner till att jag tog stål här nu var för att få göra lite längre. Men de här träbitarna går ju bara att göra så korta. Håller det här nu?
Så där ja. Och nu tar vi och avslutar detta lilla avsnitt utav Polybridge. Och ska se här, vi ska gå ut i menyn. Vi kom ju en bit ändå när faktiskt. Gjorde vi på de nya banorna. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 banor kvar. 9 då. Och vad jag ska göra åt den society, det vet jag inte. Men jag säger så som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mig till varje med mig. Så jag tackar alla som har tittat på detta avsnitt av Polybridge. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång. Hej då! 34 meter stål, Archbridge. Skolbuss, 90 000. Bra budget. Signing out.